Fortsätter med andra nyheter nu. Tre män har anhållits efter mordet i Stockholm igår kväll. Med mannen som dödades har nu 41 människor fallit offer för dödligt skjutvapenvåld i Sverige i år. Drygt ett halvår in i 2022 är antalet dödsskjutningar uppe i nästan samma nivå som under hela förra året. Det var på söndagskvällen som en man hittades skjuten inne på en restaurang i Hässelby i nordvästra Stockholm. Tre män grep samma natt och sitter nu anhållna, skäligen misstänkta för mord, den lägre misstankegraden. I fjol sköts 45 människor till döds i Sverige. Drygt ett halvt år in i 2022 har det redan skett 42 dödsskjutningar. Det är alltså tre färre än under hela förra året. Polisen har under dagen genomfört dörrknackning och teknisk undersökning av brottsplatsen. Mordet har skapat en oro bland de boende i området. Det ligger blommor här. De folk har kommit och gråtit här och så. Det är sorgligt. Det är det. Det är inte första gången. Nej. Vi tycker att utvecklingen är lite skrämmande. Advokat Mattias Ahlqvist, som företräder en av de misstänkta männen, säger att hans klient förnekar all inblandning och säger att han inte haft någonting med det inträffade att göra.